Aldrig glömmer jag det ögonblicket. Ögonblicket som gör att jag är där jag är. Att jag är jag. Så började det för mig. Jag var 5 år gammal i Göteborg och skulle börja lekskolan. Mamma, mormor och jag gick till den katolska lekskolan vid Viktor Rydbergsgatan och stannade vid grinden. Då öppnades den och ut tittade en nunna, syster Dalmatia. Hon sa god dag till mamma och mormor, tog mig vid handen, gick genom trädgården, upp för trapporna, genom korridoren, in i ett rum som såg så annorlunda ut. Ljuset var annorlunda, det doftade något där inne, var det parfym? Nej, det var det inte, det var rökelse, men det visste ju inte jag. Och så sa hon, stoppa fingrarna i skålen på sidan om och sen göra så här. Så satt jag mig på golvet, så sjöng vi morgon mellan fjällen och bad, fader vår. Och så välsignade syster Dalmatia oss barn. Och sen fick vi springa ner och leka. Och så började det. Så kom jag till tro och allt annat är liksom bara historia. Därför skrev jag den här boken för att berätta om hur små, enkla steg kan betyda så mycket i livet. Läs den boken.